Ja, då håller vi presskonferens och vi gör som vi brukar göra mot bortalaget. Tränare börjar med att ge sin syn på matchen. Varsågod. Mm. Tack. Ja, vi hade inför matchen planerat så att kanske lite avvika från det normala och köra ett lite mera tillbakadraget försvarsspel och försöka vara kompakta och det där som jag tycker att vi inte riktigt ändå lyckas. Vi står inte kanske riktigt i positioner. Vi har lite problem i början och det där innan vi hinner snacka positionerna så hinner då Syrianska göra 1-0 målet redan där sover vi också lite onödigt och har inte full koll på situationen och det är ju absolut ett väldigt, väldigt fint avslut och ett fint mål och så, men att vi borde vara lite mer vakna och ha lite koll på var spelarna finns och så bortåt vidare. Sen tycker jag att vi börjar småningom mot slutet av första halvleken komma lite in i matchen, få lite eget spel. Vi är lite onödigt stressade med bollen och spelar onödigt mycket med ett tillslag och bollen går otroligt snabbt på den här ytan också och tappar onödigt mycket bollar, men att vi börjar ändå liksom lyfta lite hakan och komma in i matchen och sen får vi ju straffen som då gör att vi kommer in i matchen och kommer på så sätt in det där och får en ny chans där fortsätter lite liknande i andra halvleken. Visste att Syrianska trycka på i början av andra och kommer ändå en situationen var 2-1 målet kommer och var vi inte riktigt kan rensa bollen på rätt sätt och den blir att studsa där och så får då Charbelet ett väldigt bra skott där också och som gör förstås att situationen för vår del blir jobbig igen, men att vi gör några byten, tycker få ny energi på planen och vi ändrar tillbaks till vårt kanske normala 4-3-3 och börja få mer och mer tryck desto längre matchen går och tycker vi har de chanserna att vi kanske borde fått ett mål till men att det var inte riktigt vår dag idag och det där sen kommer förstås 3-1 när vi trycker på och det där så att jag är nöjd med det där, speciellt den här sista halvan i andra halvleken så tycker jag att vi spelar riktigt bra och skapar chanser och så. Sen finns här någon från media överhuvudtaget så att det är onödigt. Det där en sån grej vill jag bara liksom här nu ta upp att det snackas väldigt mycket om mellan speciellt från domarkåren att vi ska kunna diskutera och kommunicera och sådana bitar. Jag går inte in på själva situationen, vad som hände mellan Kilberg och Javo där och det är liksom, det är inte viktiga i det här sammanhanget just nu, men att om man ställer en fråga åt en assisterande domare som står en halv meter ifrån och han inte liksom, man ställer den 5 gånger och han inte svarar, han säger ingenting. Så vad menar de då med att kommunicera och det där? Och det här är inte liksom första gången som det händer, i alla fall åt mig. Jag vet inte hur mina kollegor ser på saken, men att liksom att de vill kommunicera, men sen när två fullvuxna människor står bredvid varann så säger den andra ingenting. Så det för mig betyder det inte att kommunicera.
Och man kan i alla fall säga att håll mun eller var tyst eller någonting sånt. Och jag bara ställde en fråga, men inte ett enda svar får jag, inte ett ord eller något sånt. Utan, och sen i följande läge, så när man säger någonting, så då vänder han upp och nära och slänger mig upp på läktaren, fast det var inte jag som sa någonting. Men han bara liksom väntar på situationen. Jag tycker det är väldigt dåligt. Att om vi ska kunna liksom komma närmare varann och kunna så ska den här kommunikationen gå båda vägarna. För annars är det allting så här. Sorry att jag tog din tid. Men nej, det är ingen fara. Tack. Nej, men jag tycker att vi gör en bra match. Framförallt våra första 30 minuter är nog det bästa vi har presterat i år. En fartfylld fotboll, oerhört snabbt och skapar oerhört många lägen, skott utifrån. Vi kommer runt på kanten, vi har en bra variation i vårt anfallsspel. Och framförallt så vänder vi på spelet hela tiden och där emellan kommer vi in centralt också. Så att variationen är jag jättenöjd med. Mycket bra första 30 minuter där vi också under de där, jag tror att det är under den tiden som vi gör målet med Nahir då. Det är en frispark, smart av Kärbel att hitta Nahir där, och jättefint skott och fantastiskt fin prestation. Vi växer ytterligare efter det, känner jag. Och vi har några riktigt bra lägen att göra tvåan redan i första halvlek, men det gör vi inte. Sen kommer den situation som domaren blåser straff på. Och 1-1 i det läget. Vi tappar sista 10 minuter efter det målet, så tycker jag att Örebro kommer in lite mera. Det står och hänger. När vi har varit så bra som vi var i första 30 minuterna och man får en straff emot sig som i mina ögon är tveksam, då sätter det sig i huvudet precis innan halvtidsvilan. Så i det läget så är vi lite, vi tappar lite helt enkelt, funderar för mycket och sen i halvtid så pratar vi om att just glöm det där. Nu har vi 45 minuter, ni har gjort det fantastiskt bra i 30 minuter. Det gäller att komma tillbaka till de där 30 minuterna och tryck på några grejer. Och tycker också att vi börjar andra halvlek jättebra i samma anda egentligen. Vi skapar chanser. Så att när vi gör 2-1 målet så känns det ju fantastiskt. Och det är en jättefin prestation återigen vid det målet. Fantastisk prestation tycker jag. Sen sista kvarten är ju egentligen i och med våra byten som egentligen igen är byten som vi inte vill göra. David har inte spelat på 3 veckor, har haft några träningar i benen, får massor med krampkänningar, han är tvungen att gå ut. Det är ett byte vi inte vill göra, han var lysande David i den positionen. Och sen är det Nahir som känner av en i magtrakten en liten känningen där och vi är tvungna att ta ut honom. Så det är 2 byten, kanske på 2 av våra bästa spelare under den perioden. Defensivt och en i offensiven. Och vi får göra lite ommöbleringar och det är aldrig bra att göra de byten som du inte vill göra. Så där tappar vi lite balans i det hela. Och samtidigt som Örebro trycker upp mer folk och skapar en tryck mot oss sista 15 som är enorm. Vill jag säga, lyfter upp mycket folk på fasta, mycket folk i offensiven. Valdetrama kommer in och har som en ål ute på sin kant och vi hade lite problem sista 10-15, det måste jag villigt erkänna. Och sen får vi de här, jag tror att det är 2 ribbor, en på Gersic skott och sen är det en till och där får vi tillbaks lite av det oflyt vi har haft under året. Men jag säger alltid, om man kämpar och vill, och som vi ville den här matchen, då får du de marginalerna med dig. Det är det som är skillnaden. Och sammantaget, om jag sammanfattar den här matchen, jag är jättenöjd med hur grabbarna genomför den spelmässigt. Det finns oerhört mycket vilja i laget. Vi visar i ett svårt läge att vi är ett lag att räkna med. Vi reder ut den här tuffa perioden trots allt. Och Kärbel gör 3-3 där och egentligen ska han göra tidigare vid det enkla, men han gör de svåra. Och det är bara att tacka och ta emot. Jag är oerhört glad och stolt över grabbarna och framförallt nu att vi är närmare den där kvalsträcket.